Stockholm. Stockholm är den största staden i Sverige och även landets huvudstad. Stockholm ligger vid östkusten, precis där Mälaren rinner ut i havet. Och Mälaren är Sveriges tredje största sjö. Stockholm grundades 1262 av Birger Jarl och blev snabbt en viktig handelsplats under medeltiden tack vare att den låg så bra vid Mälarens mynning. Birger hette egentligen Magnusson i efternamn men fick titeln Jarl som betydde att han hade mycket makt och var kungens högra hand. 1634 samlades riksdag, regering och kungahus i Stockholm mer permanent och då blev Stockholm officiellt Sveriges huvudstad. Stockholm har en fin blandning av stadsliv och natur. Ungefär en tredjedel av staden är täckt av vatten och ungefär lika mycket är grönområden. Staden är byggd på 14 öar och har över 50 broar och därför har Stockholm fått smeknamnet Nordens Venedig. Om du funderar på att åka till Stockholm kommer här en lista på platser som du inte får missa vid ditt besök. Här är centralstationen och om du kommer till Stockholm med tåg så kommer du hit. Den invigdes 1871 och på den tiden reste cirka 100 personer med tåg här varje dag. Nu har stationen cirka 200 000 resenärer dagligen. Här är riksdagshuset och det stod klart 1904. Du kan gå på en visning av riksdagen kostnadsfritt och besöket tar cirka 55 minuter. Du kan också boka en guidad visning av Stadshuset som ligger ett stenkast bort. Där kan du se Blå hallen där Nobelbanketten serveras. Inte långt från riksdagen ligger Kungliga slottet som är kungaparets arbetsplats. När Sverige får besök av regenter från andra länder är det där de träffas. Slottet är öppet för besökare nästan varje dag, året runt. Bredvid slottet ligger Gamla stan med sina små torg och butiker. De flesta husen i Gamla stan är från medeltiden och du kan äta mat på restauranger som har funnits sedan 1700-talet. Om du vill besöka ett museum kan du gå till Vasamuseet. Där finns Vasaskeppet som sjönk bara 1000 meter ifrån hamnen 1628 och bärgades 1961 efter många tidigare försök. Om du gillar musik kan du gå på ABBA-museet. ABBA var en svensk grupp som var otroligt populär över hela världen på 70- och 80-talet, men är det faktiskt fortfarande. Ett annat museum som är värt ett besök är Vikingamuseet. Det har öppet varje dag och är roligt för alla åldrar. Boka gärna din biljett i förväg på nätet. I närheten av Vasamuseet
ligger nöjesparken Gröna Lund. Där kan alla roa sig och samtidigt njuta av den vackra utsikten över staden. Efter 39 års planering och byggande blev detta torg klart 1968. Den svenske kompositören Evert Taube föreslog att torget skulle heta Sergels torg, och så blev det. Från Stockholm går moderna färjor till Finland. Det tar cirka 17 timmar att åka från Stockholm till Finlands huvudstad Helsingfors. Om du går på Skansen kan du bland annat se nordiska djur som gäss och björnar. Du kan också se denna fina stuga som är ett exempel på hur människor bodde i Sverige på medeltiden. En annan vacker byggnad är Stockholms stadsbibliotek. Biblioteket invigdes 1928 och där finns cirka 400 000 böcker. Du tar dig lätt runt i Stockholm med hjälp av tunnelbanan. Ladda ner SL-appen innan du reser. Väster om Stockholm ligger skärgården. Den har cirka 24 000 öar och du åker lätt kollektivt med båt. Cirka 10 000 personer bor i skärgården och det finns cirka 50 000 fritidshus som folk bor i när de är lediga. Ha det så fint i Stockholm!